Hej och välkomna till en ny video. Detta är då min survivalvärld som jag precis startade. Ja. Ser ni också det där? Vi kan se, där borta finns såna. Ja, detta är då min survivalvärld som jag precis startade. Säsong 1 då. Och ja, bra, där har vi grisar. Men när jag slår dem här så blir det en blomma. Man ser det så här i texturen. Så kommer jag ploppa fram en liten blomma. Jag minns inte vad de heter. Jag vet inte riktigt vad jag ska tycka om den här spanen. Vi kan få sådana coola sten från bergen. Och där brinner det. Det kanske inte är så bra. Vi har en fin liten plains här. Och träsk där. De är inte så fina då, men lite fina grottor. Och där har vi en ravin också. Aldrig fel. Men och lite berg och sånt och skog, så jag är nog ganska nöjd. Sen skulle det också vara väldigt coolt om man kunde hitta sådana mesa och sådana här med sådana isberg eller vad det är, sådana istorn. Jag minns inte vad de heter, men ja. Vi börjar med att hugga lite trä, för det brukar man göra. Öppna vårt inventory. Och pinnar ut resten. Det blev en del pinnar där. Såg jag inte någon grotta där här borta förut? Jo, här. Ja, fast det, nu var jag inte så smart. Vi behöver ju trä till en pickaxe. Ja, bra, här har vi mer grisar. Åh gud, jag måste hosta. Ursäkta mig. Jag tror att jag kommer vilja bygga som något hus vid typ sidan av ett berg. Så typ halva huset är utanför berget och sen så har man fan halva huset inne i berget. Något sånt. Ja, vi kan göra om allt. Lika bra. Och då sen så. Så. Hugger lite kol. Och sen så sätter igång med grävandet av cobblestone. Och gilla gärna videon. Det hjälper väldigt mycket. Och prenumerera gärna. Prenumerera gärna också. Då skulle jag bli väldigt glad om ni kunde göra det. Då ska vi se här. Vi ska först ha 2 stycken svärd. Så vi ska sätta här. Sen ska vi också 2 stycken pickaxes. Jag tycker att jag har ett skelett hela tiden. Det kanske bara jag. Och sen så sist
Kanske till och med minst en till en spade. Tyvärr smuts vi den här lilla grisen. Och tyvärr den här lilla grisen också. Vi kommer behöva lite mer sten. Ja, cool. Ja. Jag har väl inte direkt något speciellt mål med den här världen. När vi tröttnar på den så får vi väl starta en ny och så. Men tills nästa video kommer jag kanske behöva börja huset lite och skaffat lite material och så. Så för att det är ju inte så kul att se när jag springer runt och letar efter kol och sånt. Vi tar bara det här sista. Så. Aha, det var ännu mer. Hur mycket kol är det? Om det är mer nu så... Ah! Så. Vi kan bara ta lite av det här. Så, nu orkar jag inte gräva mer. Nu vill jag börja arbeta. Ja, vi fick ju en bra start med kol. Så. Det är alltid något. Ja, där har vi en sån skog. Det känns bra. Med svampar. Ja, bra får har vi där. Sen vill jag utforska den där ravinen. Skulle vara kul att sitta i ett mineshaft. Vi kanske borde göra något temporärt ställe. Ska vi se att det ska vara? Jaha, lite monster är det också någonstans. Ja, vi kan köra den här vid ravinen. Så här kan vi ha vårat... Nej, just det, jag har ingen ugnen. Här kan vi ha vårat lilla temporära ställe. Tills vi hittar någonstans att bo. Ja, okej. Och sen så... Ska vi se här. Vi kan titta lite snabbt på den här ravinen. Nu kan jag inte heller springa, det var ju synd. Mycket kol i alla fall. Och lite lava och järn. Den är inte så djup. Blir det så här med blommor här också? Nej. Jo, det är om man slår där nere. Inte om man slår där uppe. På de här två blocks höga gräset. Men jag tror nog faktiskt att det börjar att... Ja, där har vi mer igen. Jag tror nog faktiskt att det börjar bli dags att avsluta den här videon här. Och till nästa video så kommer jag ha skaffat lite armor, lite järn. Kanske någon diamant, det vet man aldrig. Kanske påbörjat huset, det vet jag inte riktigt. Ja, det blir i alldeles lagom nu. Tills natten börjar komma. Jaha. Vart? Ja, där. Hur kunde jag missa det?
så gilla gärna videon. Det hjälper massor. Och prenumerera. Jag måste lära mig att uttala det ordet till nästa video. Men prenumerera gärna. Och så ses vi i nästa video. Hej då!